Ladies fashion. Ja. Ja, men verkligen till Korea. Så här ser det ut. Precis. Det är prylar överallt. Och fantastiskt mycket asiater. Det är det. Man känner sig ganska uttittad när man går på gatorna. Du kan gå in på marknaden också. Okej. Ja, men det kan vi göra. Ja, det är nästan samma sak. Det är så mycket kläder som är intressanta mig. Ska vi fortsätta med Där finns det lite matställen. Ja, bra. Då går vi åt det här hållet.